Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Vi är i november här nu, men bara fem matcher. Det känns inte som det kommer igång ordentligt. Ja och nej får man säga. Det har väl kommit igång, men det har varit lite uppehåll och sådär. Så att visst, jag förstår hur du tänker då. Men vi i föreningen tycker nog att vi är igång. Då har det gått några matcher här. Ja, det har det gjort och det har gått lite upp och ner för oss och lite uppehåll och lite hackigt i serien. Men vi känner att vi är på gång. Vi är förberedda för vad som kommer ska. Vi har skött oss. Vi skulle väl haft något mer poäng än vad vi har fått. Men överlag är det godkänt, absolut. Vi är med och jagar en slutspelsplats här. Tappade någon poäng onödigt i början? Ja, vi har haft lite otur får man väl säga. 3 sekunder kvar ena matchen vi tappar poäng och 5 sekunder kvar i match 2. Då. Så att det är klart att vi kunde ha haft 4 poäng till, eller borde kanske ha haft 4 poäng till om man ska vara hård och rak. Mm. Jämför allsvenskan i år med förra året? Ja, den är bättre. Betydligt bättre. Fler bra lag och så att det blir tufft om de där 4 första platserna. Jag tycker Fagerhult är bra, Höllviken är bra, Varberg är alltid bra. Så att ja, det blir tufft för oss och Lindås och de här som var med förra året och var ganska, ja, inte överlägsna kanske, men vi var ju i alla fall 1-2-3 där liksom. Ja, men vi har jobbat hårt med försvarsspel, absolut, och det börjar väl att sätta sig mer och mer. Och sen så tummar vi lite mycket på till ibland och så där, då blir vi straffade. Vad är det för skillnader då som man tänker på i försvarsspelet när jag jämför med till exempel ishockey? Det är ju ändå 5 man i varje lag och allt. Ja, men det är lite likt ishockeyn faktiskt. Vi tar med oss mycket därifrån in i försvarsspel och försöker inte att gå bort oss så mycket bakom målen. Vi är där och styr och får fram det här med klubba mot bollen som vi jobbar mycket med i hockeyn, klubba mot puck liksom. Så det är mycket att jobba med, men det är inte så stor skillnad försvarsmässigt. Och så har du varit proffs i Schweiz också. Vad stor skillnad är det på innebandyn? Det är ganska stor skillnad där. Den är mycket mer teknisk och så i Sverige. Ja, kvaliteten är ju bättre i Sverige överlag, det tycker jag. Mm. Vad säger du här då, så här långt? Har det känts som att du har kommit in hit direkt? Ja, då, det tycker jag nu. Kanske var lite försäsongen, det tog väl lite tag så innan. Men nu tycker jag vi är igång allihopa, så det känns bra. Mm. 5 matcher, 11 mål och 4 assist på dig. Du kommer hem och gör det du ska göra. Jo, men det ska jag göra, absolut. Sen så har det varit ett par matcher där det har blivit lite mer mål än vanligt kanske och så, men nej, det har funkat bra. Mm, och så har ni ju något test här som Anton Westlund till exempel, 11 mål på 5 matcher här. Sen har ni några unga också nu, så de verkligen har chansen nu. Ja, men det är kul. Det är liksom blandat med rutinerat som Westlund och Degen. Degen är lite skadad nu då, kommer efter jul förmodligen tillbaka då. Västlund drar tåget här och de yngre hänger på och de växer för varje dag, så det känns otroligt bra, spännande framöver. Lite nya tränare, lite hockeyinfluens på ett tag och sådär. Hur har det känts? Nej, men det känns väl bra nu. Jag tror de flesta börjar väl att vänja sig med dem och de börjar ju lära sig också liksom mer. Så jag tror väl att ja, det kommer bli bättre och bättre såklart, men nej, det känns bra. Du är hockeytränare och du har varit assisterande förbundskapten i inlärningslaget. Vad är det för stora skillnader med innebandy med hela sporten? Nej, hockeyn och inlinen var ju en rolig grej till komplement till hockeyn där som vi åkte på många år och spela och var tränare också. Så det, innebandyn är speciellt för hockeyn. Det går snabbare. Det är, framförallt vi som coachar, det är inget icing offside där du får lite betänket i den här smäller det, och det är bara var på liksom. Nu har ett häfte på gång också. Kan du visa dig i kameran här? Ja, men, vi kör ju vårat Dreamstar. Det fjärde året vi kör den här och vi har några trogna parters som har varit med länge och klubbhuset Maxi, Clarion, Pizza Hut, Herrehagens blomsterhandel. Sen har vi lite nya också naturligtvis, men det är väldigt viktigt för oss. Förra året så jobbade vi ju stenhårt med att klara elitlicensen. Det var ju liksom målsättning med säsongen i princip. Det som hände på plan var nästan sekundärt. Men elitlicensen var prio ett och den klarar vi mycket tack vare Dreamstar. Så att nu är det igång igen. Glimt TV kommer att visa en match här 15 november 19.30, en fredag här. Karlstad innebandy U, Hagfors, Division 1. Ja,
en kul initiativ här att vi kör den. Jätteroligt, för vi har ett väldigt ungt lag i Karlstad U. De är födda 03-04 i stort sett hela gänget. Möter då serieledarna från Hagfors, så derby. Det kommer bli mycket folk och jag tror det blir en intressant match. Och för de som inte har möjlighet att ta sig hit då, så kan ju se den hos er. Och det är vi jättetacksamma för. Tror du de här unga killarna kan slå dem lite mer, ändå lite mer erfarna Hagfors? Ja, det blir, alltså, jag ser ju Hagfors som, de vinner någon sån match 9 gånger av 10 tror jag. Men varför kan det inte vara den 10:e gången här på fredag då? Det skulle ju vara häftigt. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång.